Jag är här och spelar in lite yogafilmer för att också kunna bredda bilden utav hur en yogakropp ser ut. Jag har yogat väldigt länge men har alltid känt mig lite ensam när jag har framförallt tittat på nätet för att man har en typ av kropp. Och då tycker jag att det är viktigt att visa på att oavsett storlek på kroppen så yogar man.